Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att jag frågade min chatt på Twitch när jag streamade att de fick välja vilken challenge som helst jag skulle göra. Och de valde att jag skulle stå som en staty uppe på Doom-statyn. Och jag tänkte att det här kommer ju aldrig gå. Men jag hade fel, det går. Jag hoppas ni kommer gilla denna videon. Och gillar ni när jag är staty på olika grejer eller jag låtsas vara bottar, allt det där som jag brukar låtsas vara, tumma upp videon i så fall. Om ni vill ha fler sådana här, subscriba jättegärna och klicka in ringklockan. Och sen får ni gärna använda kod kebab i iTunes-shoppen, för det stöttar mig väldigt mycket. Hashtag ad. Och sen önskar jag en trevlig fortsatt dag och ha det fint. Hej då. Okej. Så alltså, enligt min chatt så ska jag låtsas vara Doom. Vem är man då när man ska låtsas vara dum? Alltså, nej vänta, jag ska inte låtsas vara dum. Jag ska ju låtsas vara en staty uppe på Doom, eller? Det är väl det vi försöker vara, eller? Eller vänta, det här kommer inte gå. Vad är det jag ska göra? Jag har inte ens Doom. Jo men alltså vadå, ska jag bara stå där uppe och göra ingenting, eller? Eller vad är planen? Är tanken att jag bara ska sätta mig där högst upp och inte göra någonting? Är ni helt hundra på detta? Det här kommer vara en evighetsgrej. Jo men hur ska jag kunna döda dem när de tar kistorna? För att jag kommer inte komma upp på den datyn. Ja, vi testar. Jag fattar inte vad jag ska göra riktigt. Alltså jag tänkte ju först att jag skulle vara Dr. Doom. Men jag har ju inte det skinnet, så det blir väldigt svårt. Men vad är det nu jag ska göra? Ni menar att jag ska gå och ställa mig här uppe? Jo men jag fattar inte vad det roliga är med det. Alltså ska jag... Jag kommer inte kunna döda dem. Eller då? Jo men hur ska jag döda dem när de tar kistan? Jag kan inte ta vapen, eller hur? För att går jag ner och tar vapen så kommer jag aldrig komma upp på den statyn. Det är det som är problemet. Jag kommer inte upp på statyn. Hur gör jag det? Alltså bygga mig upp där, ja, och skjuta sönder. Men du kommer ju alla höra det. Att det är både bara dikta, du bitta, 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 wow, wow, wow. En av body, body, wow, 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 wow. Slå in det, bitta, tappa, bitta, tacka, bitta, bitta, tacka, bitta, tacka. Samma lana läckon, hej då. You're mad, I'm back, he's mad, he's... Nu kör vi. Så, jag har första slaget, dummer. Oh. Är inte här någon låda längre? Vad är det jag ska göra? Nej, kört. Nej, men här är ingenting. Ingenting. Sluta nu, vad är detta för superbox? Jag vågar inte ens skjuta han. 3, 2, 1. Snälla. Åh. Var det tur? Jag lever. Rift. Fan Cornelia, du är fan i mig smart. Ta en rift vid det nya stället. Okej, finns det någon rift som är nära Doom? Det är det som är frågan. Finns det någon rift som är nära Doom? Hundkojan, men hundkojan är ju lite långt iväg väl? Nej, okej, vi tar hundkojan. Ja, nu behöver jag vapen här då. Där har vi en 20. Och där har vi... Oh, nu fick vi verkligen det sämsta. Vad är alla rifts? Där. Okej, så det är detta då jag ska gå ner och pumpa dem med. Kör vi. Det här kommer inte gå. Det här kommer inte nå fram. Det är ni med på va? Det var ingen bra ställe att ta hundkojan. Ny taktik. Jag hoppas inte jag landar på den botten och han ser mig. Så vi gör så här. Okej, och nu ska jag bygga mig upp här. Sluta. Nej, jag behöver vara med. Fan. Fan, kommer jag upp på denna då? Så. Nej, fan. Vi behöver göra så här. Det är den jag behöver skjuta ner sen. Den där. Ja, jag kommer dö innan detta har hänt. Nej, jag sköt sönder fel. Jag har inga skott. Så. Nu är vi här. Nu kör vi. Alltså, är lådan ens här? Var det någon som såg lådan ens är kvar? Eller? Ja, det här är ju rip. Där är en. Kolla där. Nu kommer han. Midas. Han har ingen aning. Han har ingen aning. Nej, det är inte Midas. Det är ju... Han kommer här nu. Ska jag skjuta han? Han kommer ta lådan. Eller? Va? Nej, han skojar va?
Nej! Nej! Åh, no! Vad dumt! Jag har inga vät. Skjuta! Ja, så... Där har vi! Där har vi! The Naked Man Challenge 1-0. Han hade ingen aning. Eller han hade ingen aning. Åh, kolla hans grejer med. Ja, nu har jag inte zonen dock. Äsch. Jaha. Nu kan jag ju inte fortsätta med det, eller? Åh, det här var ju tråkigt. Det här var ju tråkigt att jag bara kan testa det en gång. Alltså, jag fattar inte hur han kunde gå på det så hårt. Åh, dyna må bli splittad. Åh, dyna. Ja, du han, ja. Bra där. Kolla vad kills jag får här i zonen. I stormen menar jag. Jag äger ju alla. En dynne, han. Alla dör ju. Vad är det som händer? Nu skulle jag dock behöva typ ett litet medkit. Vad är det? Tjur, den tar vi. Nu har vi någon här. Jag kommer för dig. Du kommer aldrig träffa mig, fattar du väl? Okej. Oh, vad hände där? Vad fan hände där? Oh my god, rakt i facet. Det var det sjukaste rakt i facet som har hänt. Det var ju nästan så det knappt var meningen. Så det var klart det var meningen. Alltså såg ni den rakt i facet? Jag skulle sätta en trap men råkade typ skjuta. Och han kom upp där med sitt huvud. Abo, vad snyggt, eller hur? Är Iron Mans krafter bäst? Visst är Thor inte så bra? Ah, fy fan. Vad gör Wolverines krafter? Fattar, stå upp på en staty så här. Då liksom, ingen fattar ju vad det är egentligen om man tänker efter. Är ni redo här nu? Vem kvar? Ska jag kunna vinna trots att jag stod som en... trots att jag stod som en sån där staty? Går det att vinna när man står som en staty? Kolla nu här. 1, 2, 3. Nej, det går inte att träffa med den. Men va? Ja, har vi en till. Så ja, då där ja. Ratatata. 5 kvar. Va? Var det inte 5 kvar precis? Oh, han teleport. Nej, det var inte alls. Vad är RPG? Nej. Jag har ju det roligaste här nu. Jag är ju Thors hammare. Man kan till och med kan ställa sig som en staty här någonstans, eller? Jag vinner eller ställa mig som en staty någonstans. Ja, men jag skulle ju bara skoja med dig. Den här tar ju ingenting längre. Hej då. Price. Åh, det var nära att han tog mig där. Oh, vad nära. Det var så. En mot en. Var kan jag ställa mig här som en staty? Det här kan bli bra. Nej, han kommer. Åh, rip.
Han ser inte mitt skin än. Jag ska gömma mig så han inte ser vilket skin jag har. Så. Var kan jag ställa mig? Här, kan jag stå här? Nu kommer han. Kan jag ens bygga här? Ah, så mig. Fan. Jag trodde att han skulle se mig. Man svävar ju med denna. What? Det visste jag inte. Visste ni det? Skulle han dubbeldinka mig här så är det bullshit. Vi drar. Ja. Jag vill ju vara staty. Jag vill ju vara en staty. Här då. Kolla nu. Ja. Oh. Tror ni? Staty på en lyxstolpe. Finns det hopp? Tror vi på detta? Vilka tror på detta? Ja eller nej? Ja eller nej, snabbt. Han ser inte mig. Aj! Affy! Fan! Vilken noob! Oh my god! Jag vet att det finns rifts typ här. Om jag landar där då. Går ner där och lootar. Det finns väl rifts där i närheten eller? Eller har jag helt fel? Hittar jag bara en pump eller någonting så tar jag den och sen rift. Och sen bara drar jag. Den där jag behöver nu är en pump. Får jag en pump så är vi complete. Där har vi det. Pump. Nice. Ta den med och så tar vi den med. Boom. Och så drar vi. Drar vi. Yippie. Nej, men jag kommer inte nå dit. Nej, det här var ju sämst. Man kommer inte upp någonting med rift sen längre. Där är en ny rift, vad jag kan se. Och här finns mer rift, men... Här, så. Nej, jag kommer nog inte nå dit ändå. Tror ni jag når till statyn? Jag har ju redan klarat detta en gång ju. Ja, jag kommer nå. Nej, någon har tagit lådan. Klart att du med ska komma här. Ja, men please. Jag har ju inte skott till detta. Så nice. Jag fattar inte vad som händer. Jag fattar inte. Hur kan jag? Jag ska inte ens kunna ta han. Det ska inte gå. Det ska vara tekniskt omöjligt. Det här är skitbra för jag kan ju stå här nu i zonen. Och skulle jag behöva lite typ heals eller? Är det värt att gå för heals? Ja, det är det nog. Eller inte heals. Jag behöver typ... Oh my god. Jag kommer inte ens upp. Jag kommer inte ens upp. Upp. Åh, oh, där är minis. Upp. Åh. Oh. Okej. Okay. Nice. Jag ger inte upp än. Och bandage där. Nice. Nej, det här är inte över än och minis där. Nice. Så, då har jag något att locka folk med. Länge jag får zonen på min sida så finns det alltid hopp. Det också hade varit nice att lagt typ en superkraft där under mig. Så att de... Kan gå och ta den. Kör vi. Men din dumma bot. Åh, jag fattar inte. Ah, nej. Vad ska den botten gå på mig för? Vänta nu här. Kom jag upp på toppen? Jo, det gjorde jag. Okej, jag vet vad vi ska göra. Vi ska landa där och sen tar vi Ritz där. Har du sett Avengers-filmer? Nej, inte alla. Jag har tur, alltså vissa sådana här Marvel-filmer har jag inte sett. Doctor Strange har jag aldrig sett. Ant-Man och Rasp och dem har jag aldrig sett. Jag har aldrig sett det här med... Jag vet inte ens vad alla heter. Jag har bara sett de vanliga, typ Iron Man. Thor har jag heller aldrig sett. Någon Thor har jag sett. Hulken har jag nog inte sett. Inte de här nya Hulken. Om det finns någon ny Hulken. De gamla har jag sett. Ja, så då kör vi här då. Vi ska se om denna taktiken funkar bättre. Vad tror ni om denna? Om jag inte bara hittar massa farmasses nu så kan det bli riktigt nice. Där har vi en charge. Den är nice. Och där har vi en
Det där. Ja, den är inte så nice. Ta den så. Så drar vi. Ratatata. I'm in the ghetto. Rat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 a. Så. Ja, lådan är där. Nice. Och den är oöppnad. Och vi har zonen. Om jag bara glider. Och här är folk. Om jag bara glider ner här nu. Så. Där ligger de. Det verkar dock vara väldigt dött. Varför är jag så fruktansvärt tyst? Varför är jag så tyst? Ja, de är i det huset. Okej, jag ställer mig på detta hållet. Det gör väl ingenting om man står så. Du ska stå helt stilla här. Så. Borde jag slänga min under mig? Det borde jag göra. Typ där. Nej, den kommer de inte se. Han är där uppe. Exakt där. Han är där fortfarande. Kolla han på mig. Nej, det gör han nog inte. Han slår sig ut. Det är olidligt spännande detta. Ser typ inte ens han. Helikopter bakom mig. Han kommer. Det är en svett. Det är en siren. Det är en svett. Svettax. De skjuter på helikoptern. Ska jag ta den nu direkt? Upp och ta min mini. Surprise! Surprise! Där har vi henne. Så. Oh my god. Hon blev ägd. Nu håller jag på att bli ägd. Ge mig något fett vapen nu då. Jag tog henne. Jag tog henne. Så ägd. Hon hade ingen aning. En svetsiren. Borde jag väntat längre innan jag gick på eller? Jag har inga mats. Jag har inga mats. Vi gör det igen. Vi gör det igen. Vi gör det igen. Ja, det är så easy. Han hade fan ingen aning. Okej, nu kör vi. Nej fan. Jag ska inte bygga med den. Det här är dock risky. För nu kommer alla se mig. Alltså din dumma bot. Det är klart bottarna kan se mig. Men inte människorna så. Alltså nu har vi lite distraktion här också. Det är inte bra. Jag borde... Åh, fan. Borde jag skjuta ner detta? Är det värt? Tror du att det är värt att skjuta ner hela denna? Eller kommer jag bli upptäckt då? Skit i det. Jag vill slänga in lite minis här dock. Spännande. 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 Nej, nej. Eller vad är det? Är det en bot som dansar? Eller? Ja, det var en bot. Alltså det sjukaste hade ändå varit att ha fått zone endgame här. Där är en. Det är också en bot. Fan, de gör lite nervös när de bara går ut från någon dörr så. Sanningsögonblick. Ska jag få zonen? Annars är detta kört. Det är kört. Fan, vad otur. Åh, det är så otur. Eller hur? Ja, vi står kvar lite till. Vem vet? Det kanske kommer någon. Alltså det var så konstigt. Han bara sprang ut härifrån. Och sen. Det känns most unlikely att någon fiende skulle komma härifrån nu. Får jag dra? Jag drar nu. Nej, vi drar. Vi drar. Det kommer inte någon mer. Fan. Nej, nu kommer det en bil. Skämta dem. Jag har precis stått i 100 år så kommer det en bil där. Eller kan botta köra bilar? Kanske de kan. I don't know. I don't know. Du skämtar. Kan botta köra bilar? Åh, hans pump. Jag har typ inga mats. Jag har fan inga mats. Jag har noll mats. Jag har noll mats. Jag kan ta han. Noll mats. Punkt är det jag ska. Fan. Jag vet att här inne finns medkit och... Ja, det här var inte schysst. Eller... Really? Really? Det kommer någon random... för riktigt. Nej, vet du vad? Jag ger upp. Det gick att stå där som en staty. Alla gick på det. Det gick att göra det. Jag försökte inte ens vinna. Jag försökte bara stå som en staty. Eller i sista gamen försökte vinna, men då kom han där från ingenstans. Men jag avslutar den där. Vi säger att det blev ändå en succé. Eller? Jag klarar väl det. Det var ju skitmånga som gick på det. Vi kör en GGVP på den.